Ja. Ok. Trykker på radar. Ja, det er en trykk. Det er en trykk. Hello. Hello. Det funker alle. Hello. Det er bare... Er det 1-0? Det er 1-0. Til... Til Spiral. Det funker alle. Trykker du kan ta den I min klokka. Hampus. Du vill inte kommentera. Hampus är blyg. Han vill inte kommentera. Det är Bambi här. Kollar på Spiral och cross-up. Not us. Mm. Väldigt aggressiva spelare båda två. Det var allt jag kunde säga om den matchen. Vill du tillägga något, Hampus? Nej. Okej, han vill inte tillägga något. Spiral gör ett bra jobb. Jag försöker hålla borta cross-up. Väldigt bra för honom än så länge. Oh, fick downbeam där. Snygg som alltid. Där kom reverten tillbaka. Oj, oj, nej. Yeah. Ja. Där kom upp I. Så snabbt gick det. Det ser ut. Mutade du precis? Du mutade? Vad gjorde du? Vad gjorde du? Ah, score. Okej. Okay. Det var den matchen. Den var klar. Tjup, tjup. Snabbt. Effektivt. Ska se på att spela nu snart. Vill du prata? Jag känner bara att jag bara... Allt emellan får jag...